Hej och välkomna till dag 2 på ArdaCon. Idag är det Grand World Team Championship. Och som ni hör så är musiken igång och spelarna börjar samlas. Vi kommer att spela 4 matcher idag, 2 matcher imorgon. Och jag ska försöka göra lite sammanfattningar av det här så ni förstår bilden. Så här kommer visa lokalen just nu. Och där, jag går fram lite grann. De har precis ropat upp vilka bord vi ska ha. Och det är väldigt mycket figurer och så som ställs upp på borden. Så jag kan försöka visa ett av borden ungefär. Hur det ser ut terrängmässigt. Så här kan ett vanligt bord se ut. Jag kan tycka att det inte är så mycket terräng, men det räcker faktiskt till väldigt bra, tycker jag. Naturligtvis, mattorna hjälper ju till. Så där, nu ska jag återgå till mina dvärgar och så ses vi om en liten stund. No. Okay. So you have Saruman the Wise, who is my general. Yeah. Okay. And then in this warband I have Legolas. And basically every see is what you get. You have 8 of them have bows, and out of those 8 of those bows have spears. Spears model on the back. Yeah. Then we have does he have the orcs? No, just sorry, a horse and armor. Okay. Then we have Thranduil. Yeah. Everything makes 2 guards, gradual corps. And as you see is wood elves. Then we have Merry. Merry, Commanderous, all upgraded to Battle of Brandybrooks. Strength 3. And everything what you see is what you get. Yeah. We got 7 bows. Yeah. Okay, great. Those are my spells. That's a lot of bows. Yeah. How many? 15 bows for warriors, yeah. And then Legolas and Thranduil also. Yeah, it'll be fun. Okej, när första matchen börjat. Det har varit Fog of War. Och det kom fram med det front. Jag gjorde en heroic march, så jag fick fram mina dvärgar. Och fick en combat från samma där. Yeah. So he's defense 8, is that correct? Yeah, that's correct. So 6 by 4, 3 on 1. So... So when he left it? 4 and then... He has 4 wounds. Yeah, okay. Then he... Then Legolas. Ah, he's dead. Yeah. He's dead. He's so dead. He will come to be... So I'm not like to move that, but mom will come back to me just for that. And he's looking at this, and that mom will come back to him, my wheel. Det är 48 minuter kvar. Då ska vi se, det kommer ganska långt. Det är 27 minuter kvar, Andras tok. Som jag är ute efter, har gått ut på kanten. Nej, jag håller faktiskt på att returnera eftersom Thranduil har varit smej. Så jag måste säga ett tärnförslag. Och dessutom så är Valm död. Och jag kan inte hålla linjen. Sen på vänsterkanten är Legolas. Fimbled Foundry. Där är här. Och Saruman har gjort en heroic march. På väg runt. Okej, okay. Nu är det... Mindre än 5 minuter kvar. Vi får börja sista rundan. Jag är en från Broken. Jag flyttar in sina trupper. Det här kommer in för bra för dvärgarna. Frågan om hur mycket jag får med. Sådär, och nu är jag inne i match nummer 2. Through the Death. Min motståndare har inte kommit än. Jag kom upp till bord 98 efter den matchen, så från 104 till 98, så det är ändå, det är ändå ett nytt bord. Så får vi se vad som den här matchen har bjudit på. Alltså, to the death. Se dig, ses om en stund.
Here we have Ramón. Hello, Ramón. Hello. How are you? Yeah, good. Well. Okay, we're looking at your army. Oh, my leader, Rasok, with 10 orcs, 5 with spears and shields, 1 ogre and 1 berserker with a banner, and Bolt on white war, on warg, sorry, with 10 orcs, 5 with shield and spears, and 1 ogre and 1 berserker. That's my army. Yeah. This is a piece of art. This is a lovely model. Okay. Thank you very much. Runda 4, Bono här i sammanhang har avancerat på en väldigt försiktigt Dvalin rör sig framåt och här kommer Azog från positioneras inför clashen. Defense 8 strength 5
Yeah. Oh, fuck. Sixes. Okay. More? One wound. One wound. And again, okay. Because he's on the floor. Yes. Ooh. Another wound. Two wounds. Two wounds. I won fate. I managed that. So he's down to two wounds. Ah. Okay. I think this will be the last turn. That one. Five. Three. You win. Nothing. Survive. This brown dwarf. Yeah. Shielding. Five. Six. You win. He's standing up. Three on one. Yeah. Shielding. Six. Six. You win. Wait a minute. And we have the ogre against one dwarf, two dwarves, no one. I think here. No, he yeah, okay. Fates against the ogre. Ah, okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Survive. Six. You win. And we have one and one. Six. No, eight. Four. You survive. Berserker against your captain. Support. Sixes. Six. You win. Fight five. Especially in this. Yeah, yes. Strength five. So force on the red eyes. No. Repeat this one. Yeah, defense four? No, repeat this one. You don't throw the dice. The dice fall out of your hand. No, it's okay. No. Yes. Shall I reroll this? Reroll. Okay. Ah. Okay. And we have. No, it's done. We finished. 9 seconds left, so I think we're done. Thank you very much. You're welcome. It was a good game, really. I liked when Thorin managed to charge Azog. Azog, yeah. But I don't know, maybe you broke me, I don't know, really. Maybe we should count this. I don't know. Så där, då är jag klar med match 2 och det gick vart en knapp seger till Erbo Reclaim 3-2. Ramón är en väldigt trevlig spelare och jättekul spelare. Lite episkt när Sporn Oakenshield lyckas döda Azog. Så det var trevligt, det var roligt. Nu kommer jag kanske att flytta upp några steg. Jag spelar på 98, så jag går från 104 till 98. Snart kommer man veta om jag spelar lite högre. Det här är ju, det är två matcher kvar idag och två imorgon. Ja, nu börjar de dra ihop för match nummer 3. Ses!